Jag har väl inte direkt någon favoritbok. Jag läser inte så mycket böcker. Jag gör det just nu, men det är väl inte min favorit. Ondskan skulle jag minnas var väldigt bra. Så den får väl duga. Och sen har jag någon favoritfilm. Get Ready to be Boys Voice tycker jag är bra. Den får duga. Favoritlåt har jag inte någon. Det finns så jäkla många bra. Men David Bowie funkar ju alltid. Life on Mars och sådana kan jag dra till med. Väntat. It's on America's tortured brow. Mickey Mouse has grown up a cow.